Tjena, tjena med kobbare. Välkommen till en helt ny Euro Truck Simulator-video av min kanal. Jajamensan! Idag ska vi köra lite specialtransport ifrån Linköping till Kalmar. Det vill säga en transport där det behöver lotsbilar och allt möjligt kul. Det är en DLC för er som undrar. Man köper den. Om du tycker om att se den här videon, glöm inte att trycka på gilla-knappen, dela, prenumerera och kika ner i beskrivningen där det finns lite schysst merch. Så ska vi faktiskt dra igång med en gång. Jajamensan! Vi ska köra gigantiska däck från Linköping till Kalmar och lastbilen som vi kommer köra idag är min sidelimousin som jag byggde för, jag kommer inte ihåg exakt hur länge sedan. Men vi har ju tagit bort tandemdelen utan vi har gjort om den så att den liksom är en vanlig lastbil. Och som vanligt, alltså varje gång jag ska köra sån här jävla specialtransport så är det mitt i natten och man ser ingenting. Men det blir bra, det blir bra. Ja, ni ser ju inte ens att det är sidelimousin här, men ja. Nej men som sagt, om ni vill köra sådana här specialtransporter så är det en DLC man köper. Jag kan länka den nere i beskrivningen så ni hittar den. Jag kommer inte ihåg vad den kostar, om det är 60-70 kronor eller vad det är. Så här, undvik alla konflikter med skort. Det här har ju jag redan gjort flera gånger så jag vet ju typ hur det funkar. Ja, det vet jag. Så, vi ska börja med att starta lampor för annars ser vi inte ett smack. Så den. Varningsljus har vi inget på den här lastbilen tror jag inte. Så det spelar ingen roll. Vi ska inte ha den där. Så. Då kör vi. Och det brukar gå väldigt tungt. Och de här lasten är så jävla stora. Så grejen är den att jag inte ser någonting i backspegeln. Gör det här väldigt jobbigt. Men. Vi ska försöka. Försöka lyckas. Köra det här utan att förstöra godset allt för mycket. Det brukar hända att jag förstör godset ganska mycket när jag kör de här specialtransporterna. Men det är kul. Jag har inte riktigt kommit så långt på min Let's Play-profilen så att vi kan köra specialtransport på Let's Playen. Men man tjänar bra på dem. Som den här korta körningen får jag 130 000 för. Men det här är ju inte, som sagt, det är inte min Let's Play-profil utan det är bara en, det är bara min lilla fuskprofil som jag använder när jag bygger lastbilar. Men jag tänker att det är kul att köra sån här last ibland. Man får ju hålla ut och det är, ja, det är bred last helt enkelt. Ska vi svänga. Det är så skönt med de här lotsbilarna också som bara väjer bort all trafik. Så det här kommer big ass lastbil. Get out the way. Här är jag. Störst och först. Vad är klockan ens? 7. Ja, då kommer det vara natt under hela färden. Intressant. Jaja. Jag ska se om man kan se om jag går ut. Ja, ni ser ju hur bred lasten är. Ni ser ju det där svarta. Det är ju mitt last. Det är otroligt brett. Jag verkar ju ha något typ av varningsljus på släpet i alla fall. Med tanke på att det blinkar där längst bak. Så något typ av varningsljus har jag i alla fall. Men jag skulle nog haft något på lastbilen också. Men ja. Vi har mycket häst i den här i alla fall. 950 hästkrafter så den orkar dra det här tunga. Tunga, stora lasset. Så det är Linköping till Kalmar som vi rullar. Och som sagt, rutterna brukar inte vara så där dunderlånga. Tre timmar. Ja. Så ja. Mysigt. Jag kommer ihåg, det var något avsnitt när jag körde en sån här. Är det jättebrett om det var ett hus eller vad det var. Det var så jävla brett så att man kom knappt fram. Man var verkligen tvungen att ha koll på allt. Det här verkar i alla fall vara relativt lätt specialtransport. Det är bara stora jävla däck. Det är väl den jävla dumperhistoria eller någonting. Jag vet inte exakt. Men det är stora däck i alla fall. Är det ingen motorväg? För det är så kul när man ligger på motorväg med de här lotsbilarna. De bara åker och typ halvtacklar alla bilar. Bara, flytta på dig, flytta på dig. De är helt aggressiva. Du såg ju där. De bara, flytta på dig, här ska vi fram. Störst går först. Jo, nu verkar det bli motorväg.
Det var så kul med poliserna som är utplacerade överallt då. Ja, precis. Anpassa hastighet efter. Du ser, de stannar och väntar. Alltså, det är helt sjukt. Och det är en främre lotsbil jag ska hålla koll på. För när han byter fil, då ska jag också göra det. Mm. Som nu. Ja, eller han ska över först innan jag, men det hade jag ju inte hunnit där. Ska inte han över först innan mig? Och sen ska jag efter. Det är inte bättre om jag bara följer efter, för alltså, jag kommer inte hinna om han ska göra så. Just blir de här, ja, nej. Bländar allting. Tjo polis. Det här går bra. Det är Nemas problemas. Vi bara rullar på. Vi bara rullar fram. Det enda jag vill ha den här för, det är liksom för att kunna kolla hur långt det är kvar. Annars behöver jag inte ha den. Jag önskar att den kunde vara med på, alltså att man hade typ GPSen på rutan och sen så där nere typ att man hade information. Nu vart det låg FPS här av någon anledning. Satan. Spelet tyckte inte om Kalmar. Linköping tydligen. Jag tror det var Linköping vi körde ifrån. Tydligen inte. Här ska vi av. Det går inte fort. Jag tror inte de fattar hur stark lastbil jag har. Det är ett as. Den orkar allt. Det är 900 häst vi har i den här liksom. Det ska inte vara någon fara. Det ska gå hur bra som helst. Så jävla skönt med adaptiv farthållare också. Det är fantastiskt. Jag undrar varför vi fick så jädra låg FPS här plötsligt. Nu. Kanske. Skumt. Skumt. Håller jag för långt ifrån kanske? De kanske vill att jag ska ligga närmare. Nej. Det tror jag inte. Men så skönt, man behöver inte tänka på trafiken i huvud taget. Man bara kör. Man bara kör och ser glad ut. De liksom matar ju bort trafiken, så är det ju typ rondeller. Det är ju bara, man behöver inte ens tänka på att stanna. Det är bara hålla och se glad ut. Skulle jag behöva stanna så är det ju lotsbilens uppgift att se till det. Jag för mig att det heter lotsbil. Jag kanske har sagt helt jädra fel. Ja, men när man kör med vintermodden, då är det mörkt alltså. Det är det man får ta. Det kommer inte att vara så ljust i Eurotruck-videorna i nu är i vintertid. Ah, det var skönt att det inte var så jävla bred last det här. För det är lite drygt, för då måste du liksom hålla ut allting och det är lite jobb. Alltså, jävlar vad poliser. Vilka resurser, vad det borde kosta för staten med en sån här last. Men är det så här i verkligheten också med bred last att det 40 poliser. Om man får inte köra fort i alla fall. Det kanske jag redan sagt. Det
gillar farthållaren. Jag gasar nog hellre själv om jag ska vara ärlig. Vad drygt när han håller på och rycker sådär. Jag gillar att han försökte preja brandbilen där. Ingen där störst går först, där inte, utan han bara, jag är liten och ettrig och du flyttar på dig. Jädrar, ligger vi 60 nu? Eller accelererar han mer om jag gör det? Nej. Så var inte fallet. Tänkte man kunde prova i alla fall. Jädra småvägar. Det är väl lite schysst motorväg. Nu ligger vi kanske lite nära lotsbilen. Alltså vi har inte förstört någonting på godset. Peppa, peppa, ta i trä. Har inget trä. Det har gått hur bra som helst. Det gjorde det i förra körningen vi gjorde också. Jag vet inte vad som har hänt. Eller ja, förra körningen var ju videon som vi fick för några timmar sedan där jag körde personbil. Där gick ju allt åt helvete. Kalmars län. Ja, då börjar vi närma oss alltså. Då börjar vi komma nära. Och jädrar, kolla på GPSen. Vad är det för kringelkrok som kommer nu? Ingen dålig. Ingen dålig kringelkrok. Nu svänger här alltså. Det var ingen fara det där. Nästa är ju skarpare så. Då får vi se hur det går. Men alltså det här lastet var inte så mycket värre än att köra vanligt last. Alltså om man tänker breddmässigt. Det är kanske ett långt släp i och för sig. Men jag kan ju gena så här, det är ju ingen fara. Jävla tuta. Jädra tuta vi hade på den här. En timme och 9 minuter in game tid. Känns nog som att han accelererar lite efter mig. Jag menar, nu slog vi 40 och det är ju inte blivit jättestor skillnad på avståndet mellan mig och han. Sitter och gasar med stortån gör jag. Jag tror att vi är i nedförsbacke. För det accelererar väldigt mycket. Gör det. Eller han bara sitter och stirrar blint på den där jädra bilen framför. Jag tror inte jag kollar på någonting i den här videon. Jag ser ju inte vägen. Så jag får förlita mig på honom. Får jag göra. Oj, oj, nu går det tungt. Nu går det tungt, även fast jag har så mycket häst. Så får den trycka på lite. Hur tungt gods är det? 20 ton? Ja. Twenty ton, fan.
Men vad spännande om jag skulle platta ner mattan. Vad händer om man kör ifrån honom? Går det ens? Eller får man bara så här böter och klagomål och grejer? Oj, vad bromsarna skriker. 500 meter till bensinmack, men jag tror inte vi behöver tanka. Oj. Det hade varit lite jobbigt faktiskt. Jag tror de tankar full tank när man börjar en sån här rutt. Nej, det kanske de inte gör, men... Det hade ju inte varit hejdundrans kalas att behöva tanka under en sån här specialtransport. Hur går man tillväga då? Får man gapa i radion? Du, jag behöver pessa och jag behöver tanka för det är dåligt med sås vid Skånien, vet du. Så jag skulle behöva pessa och tanka. Är det lugnt eller? Jag tror inte det funkar så. Jag tror det bara bita ihop. Nu är vi på småvägen. Nu är vi typ framme. Det gick ju riktigt jävla bra skulle jag säga. I have impressed myself. Kan han bromsa sådär i nedförsbacken när han har mig bakom liksom? Jädra vilde. Nu är vi framme. Nu ska vi parkera. Låt bli att parkera. Det är klart jag ska parkera. Nej, vart det lite långt fram. Ja. Så. Det där gick ju guld. Det där kunde inte gå så jädra mycket bättre. Så nu får vi se bara hur resultatet såg ut. Inte för att jag behöver pengarna, men ja. 131 000, precis. Och ja, det där är skitbra. Jag ska försöka köra lite specialtransporter och grejer på min Let's Play-profil när jag väl kan göra det, men jag kan inte göra det nu. Så om du tyckte om vad du såg i den här videon, glöm inte att trycka på gilla knappen, dela, prenumerera och kika ner i beskrivningen där det finns lite schysst merch. Så kan du även inte glömma att du kan bli medlem om du vill supporta med lite extra. Så hörs vi i nästa video. Tack och hej, lever på dig. Boja!